Alltså, nej. Alltså! Så. Jag kissar på mig. Jag kan inte sitta still. Nej, så chilla. Ibland så vill jag känna att jag vill vara en potatis. Och ibland så känner jag att jag vill vara en alien. Ibland så känner jag att jag vill vara potatis igen. Tjo. Det här är roligt. Min händer ser jättestor ut. Jag tycker också jättestor ut. Jag vet, kolla.